idag lanseras en ny kortfilm. Den heter Imagine. Och det här är en stjärnspäckad film om fantasin som raketbränsle. Ja, vi är klara. Bistånds, är vi klara? Jajamensan! Här mätan visar hur fantasi omvandlas till raketbränsle. Men allt börjar med en tanke. För att tanken ska bli verklighet måste vi kunna uttrycka den. Tänka kreativt och kritiskt, fantisera, skapa våra egna berättelser och skriva. Då kan tanke och fantasi driva en raket som lyfter både oss och andra. Fokus, är ni redo? Ja, ja, vi är klara. Visst oss. Klart vi är klara. Kör! Ready for take-off. Nu är det upp till er. Varmt välkomna hit säger vi till Christer Fuglesang och Stina Wirsén, två av skådespelarna i den här stjärnspäckade filmen, kortfilmen. Om du skulle kort bara förklara vad filmen handlar om och vad budskapet är, Stina, vad skulle du säga då? Den handlar ju om fantasi. Det är ju som en kärleksförklaring till fantasin och fantasins kraft. Och också om vuxnas närvaro i barns liv. Mm. Hur då menar du vuxnas närvaro i barn? Ja, att jag tror att i varje barn så finns... Jag har nästan inte mött ett enda barn som inte är fullt av fantasi och lust och kraft och lek. Mm. Men barn behöver vuxna. Och det är ju mycket det som berättarministeriet går ut på och som den här filmen berättar om. Mm. Vi är ju bara som någon sorts buffert runt de här barnen för att barnen ska lyfta. Jag tänker att ni båda, Christer, du också ska få berätta om vad ni har fantiserat om i ert liv. Men bara när du kom in på det här med berättarministeriet så tänkte jag att vi vänder oss till Dilsa Demirbag-Sten som är verksamhetsansvarig för berättarministeriet. Och hör med dig, Dilsa, berätta vad det här är för någonting. Vad är berättarministeriet? Berättarministeriet är en politisk och religiös obunden, icke-vinstdrivande stiftelse som verkar, vars uppdrag är att se till att fler barn och helst alla barn i Sverige lämnar grundskolan med gymnasiebehörighet. Så man kan säga att det är en riktad demokratiinsats specifikt för områden med hög arbetslöshet där vi stöttar läraren så att fler barn helt enkelt kan känna sig trygga i det skrivna ordet. Vad vill du och ni med den här filmen? I dessa skoltider nu, höstterminen har börjat, så kommer ju debatten gå varm om allt möjligt kring skolan. Och det är jättebra. Men det mest centrala för, som bör vara utgångspunkten, det är barnens rätt att fantisera. Som sen kommer ju resultera i nya böcker, nya innovationer och så vidare som lyfter ju hela samhället. Så med utgångspunkt från barnets rätt att fantisera så vet vi att vi kommer att lyfta hela samhället. Så vi vill åter helt enkelt sätta fokus på det Stina sa. Allas barns rätt till sina fantasier och vuxnas närvaro och pepp i det hela. Tack så mycket, Dilsa. Tack, Dilsa. För det berättandet. Ja, verkligen. Christer, vad fantiserade du om när du var liten? Oj, allt möjligt. Det var allt från när jag kan bli sportstjärna till att resa. Förmodligen resa ut i rymden också, för jag vet att jag har teckningar som barn som visar på rymdgubbar och sådär. Mm. Också resa tiden. Så här, men det är hela spektret från vad som kan bli realistiskt till vad som är helt orealistiskt. Jag menar, fantasin har inga gränser. Vad har fantasin betytt för dig från då till nu? Jag tror att fantasin betyder för alla. Man skapar sig bilder, idéer, en del av dem som man sen kan börja realisera faktiskt. Och då blir en lockelse att den här fantasin kanske kan bli verklighet och får man drivkraft till det. Det är liksom grunden för kreativitet och skapande. Vad var dina fantasier, Stina, när du minns tillbaka? Ja, jag har ju fördelen att fortfarande få leva i någon sorts fantasivärld eftersom jag jobbar med bild och skrivande och skapande. Så att jag tycker någonstans att jag aldrig har slutat. Men jag lekte otroligt mycket som barn och ritade väldigt mycket och skrev så fort jag liksom hade tillgång till det skrivna språket. Så att det... Ja, jag kan inte minnas att jag hade några tydliga yrkesdrömmar, utan det var nog lite mer att man var olika djur eller man var olika personer. Och, ja, jag håller ju fortfarande på så. Men jag fastnar lite på det här som du sa. Alla barn har ju naturligt i sig själva utan att man behöver liksom påminna dem eller uppmana dem fantasier. Varför behöver man göra den här filmen, tänker ni? Det är väl för att visa det tydligt för... Målgruppen kanske i första hand inte barnen utan de äldre som ska få bättre förståelse för fantasins möjligheter och locka dem att hjälpa till i berättarministeriets verksamhet att
stödja det här och framförallt kanske i utsatta områden. Mm. Hoppas få in volontärer till verksamheten. Ja, jag kan rekommendera alla att arbeta med barn. Och att Berättarministeriet behöver ju alltid nya volontärer och det är fantastiskt. Alltså man kan göra det också för sin högst personliga egoistiska del för att det är så roligt att träffa den nya generationen. Man får ut så mycket av det. Börja med att fantisera lite om hur det skulle vara att vara med i den här organisationen. Så kanske det blir en realitet sen. Men ni pratar om fantasi som någonting som är grunden till dröm, som sen blir grunden till mål nästan. Ja, alltså det spelar ju egentligen inte så stor roll. Alltså, någonstans, livet är ju inte så här rutigt. Så här, om jag drömmer den här drömmen så måste det bli. Utan någonstans så är det ju det som är fantasins kraft och lekens kraft. Att den är associativ och att den kan fara iväg åt olika håll. Jag menar, drömmen och målen kanske förändras under vägen. Mm. Men som sagt, alla barn har det naturligt. Det är vi vuxna som har en tendens att tappa bort det på vägen. Så att om man blir volontär så får man chans att liksom smygåka lite på barnens kreativitet och kraft. Om man låter fantasin få inspirera och dominera så kan den där raketen lyfta, för då får den bränsle. Det här klippet finns på TV4 Play och det finns också på sociala medier. Och ni får en liten snutt till i Nyhetsmorgon. Jag fattar ingenting. Vad är det som händer? Husby, vi har ett problem. Hans, vad gör vi? Tänk och fantisera. Kom igen allihopa. Fantisera mera. Vi gör det tillsammans. Nu vänder det. Du var glad när du såg att Mats och Nyman var med. Hur var det att vara skådis? Det var roligt. Det var kul. Jag är ju lite ledsen för jag är ju bortklippt. Nej! Är det sant? Nej, men det var jätteroligt att få vara med. Det var fantastiskt roligt. Ja. Ja, det måste man ju säga, ja. Men jag förstår hur du känner. Ja, det var viktigt i alla fall. Fantastiskt roligt att träffa de här ungarna. De är så fina. Det är ju verkligen stora skådespelerskor och spelare i blivande här som kommer. Du får fortsätta drömma och vara med nästa gång. Tack så mycket båda två. Tack snälla. Och TV4 Play, sociala medier som sagt om ni vill se den här filmen.